Hej, jag heter Anders Adakreutz. Jag är arkitekt, fembarnsfar, riksdagsledamot och nu för tiden Europa- och ägarstyrningsminister. Och jag är här för att tala om hur jag ser på läsning. Johanna Berlin, så hon vet att jag tycker om att läsa och har sett det som viktigt att läsa för mina barn. Jag tänkte lite berätta hur jag tänker om den här saken. Läsning har ju många betydelser. När man läser så lär man sig uppfatta världen, man lär sig att lära sig. Men när man som förälder läser för ditt barn så kan man också lära barnen ganska mycket annat och man förstår varandra bättre. Man liksom skapar ett band som jag tänker att det är viktigt. Men det kan vara lite utmanande idag. Om jag tänker på min barndom, så när jag tänker på mina föräldrar, hur det kändes här hemma på veckoslutet. När de var speciellt nöjda och speciellt gott humör, då brukade de ofta sitta för sig själv i en fåtölj med en kopp te och en kopp och en bok i handen. Då visste jag att nu hade de det bra, nu var de nöjda. Det här att läsa, det var liksom kvalitetstid. Det var det man strävade efter, att man skulle ha tid för sig själv, sitta vid en bok och fördjupa sig i den. Och därför ville jag också göra det. Nå, i dagens värld så ser det lite annorlunda ut. Jag måste säga att jag sitter sällan med en pappersbok i handen. Om jag läser så brukar det vara sent på kvällen förrän jag lägger mig. Och mina barn ser mig sitta någonstans så det är oftast med en padda i handen. Jag kanske läser en bok, men för dem så kunde det lika gärna vara slösurfande eller spelande eller något annat. Så man måste försöka skapa de här exemplen på ett lite annat sätt. Här sitter vi i våra barns säng. Där sover ett barn, där ett annat, i lådan ett tredje. Vi har fem barn. Allt som allt. I den här sängen har vi suttit och läst i ungefär 20 år. 20 år, kanske 200 dagar om året, en halvtimme, det blir ungefär 2000 timmar. Knappt 3 månader, så ganska länge. Och jag tyckte att det var viktigt för att genom att läsa så man skapar en rutin, man skapar trygghet, man skapar liksom en avslutning på dagen. Och jag är kanske lite för fäst vid rutiner, men jag tycker att sådana här rutiner är ganska viktiga att försöka upprätthålla. Alla barn tycker om olika böcker och ofta är det så här att man vill återkomma till en bok. Man behöver inte något nytt utan man vill göra samma sak som man har gjort många gånger. Och vissa favoriter så har dykt upp genom åren. Och somliga sådana böcker som jag hade i min egen barndom. Som till exempel Prins Valiant, en hisnande äventyrshistoria som har läst så många gånger att den här ryggen har gått upp. Och jag kommer ihåg när jag var barn så var det kanske främst de här helt fantastiska bilderna som jag fäste mig vid. Visst läste jag ju boken, men att bilderna återkom jag till återigen många gånger. Det var främst min äldsta son Axels favoritbok. Sen har vi den här, Jag vill också gå i skolan, av Vasseid Lindgren och Elon Bikland. Det här handlar om Peter och Lotta och den här brukar jag läsa för Axel och Elon. Och när jag läste den så bytte jag ut Peter mot Axel och Lotta mot Elon. Och det var så gott som möjligt att komma igenom hela boken utan att, alltså så att jag kommer ihåg att ersätta namnen. Ibland så slagde det in ett Peter istället för Axel och ibland en Lotta istället för Elon. Och då reagerade de genast. Elon undrade vart tog Elon vägen och Axel undrade vart tog Axel vägen. Och som i så många böcker så innehåller den här liksom många situationer som på något sätt barnen kan lära sig av. Hur det är att gå till skolan, hur det är att vara rädd, hur man skapar trygghet, hur det är att övervinna sina rädslor och hur man kan klara sig ut ur kniviga situationer. Så på det sättet så lär man sig också genom att läsa och kanske som förälder kanske stödja sina barn. Sen har vi sådana böcker som faktiskt liksom inte är en vanlig högläsningsbok. Men det berättar också bara att våra barn är så olika. En stor atlas. Och här är det ju inte boken som är det viktiga utan det här uppslaget med kartor på slutet. Det finns vår yngsta son Arik som alltid vill läsa den här. Så vi brukar egentligen bara fixera oss vid den här sidan. Och så gick vi igenom alla flaggor så kollar jag att kunde han dem eller inte. Så läsning kan uppfylla många funktioner. Det handlar om en stund tillsammans. Det handlar kanske om att kunna sitta stilla och lyssna på någonting. Låta fantasin flöda. Och när jag tänker på saken så kanske det mest viktiga ändå är liksom det som sker mellan föräldrar och barn. Mellan mig och mina barn. I den här sängen, på den här samma platsen. Från en dag till en annan. Att böckerna har sina historier. Men det handlar också om känslor och situationer. Och barn har kanske svårt att ibland sätta ord på sina känslor och sina upplevelser, men genom de här historierna så då får man
någonting att reflektera emot. Och då kanske man också lättare kan berätta om det som man själv känner. Så på det sättet upplever jag att jag har lärt mig mycket om mina barns drömmar, önskningar, vad de är oroliga för, vad de hoppas på, vad de tänker om framtiden. För ofta så spinner ju sen diskussionen vidare från det man har läst. Det som till exempel Peter och Lotta eller Ilona och Axel har upplevt.